fästingen här va? Nej. Ja. Man borde tänka att det inte Den här går inget att det kan jag ta om dig. Den här är så stabil som det går. Okej. Okay. Håll det här så där. Det är kanon. Tar du ner den här då? Så du börjar med att klättra neråt sen. Har inte jag en kaffe någonstans? Jo, den står på parkbänken i lekparken. Det är med. Jag filmar ju, jag har fullt upp. Jag ska hämta min kaffe här. Johan, vi har hoppat en sko också. Vi har inte tid för att du går bort i trappan, eller i trädet. Du får inte gå bort live. Är det snuff movies vill jag inte ha på min repertoar. Är det den? Är det den? Ja, nu gäller det att ta reda på vad den var igen, ja. Men det måste vara. Vilken gren är det? Jag ska gå ner och kolla. I will go down. Ja, det är den bruna där. Jag ska gå och kolla, Johan. Jag kommer ju aldrig kunna skaka på den så att den kommer nog ner. Är det... Jag ser den inte. Där är ju... En upp är den. Ja, en upp. Där är ju som 5 meter ovanför dig, tror jag. Okay. Där uppe är den, ja. Den grejen kan du skaka på. Kanon. Det här är bra. Men det är samtidigt lite avundsjukt, det här klättra i träd, det, jag vet inte om man egentligen borde växa ur det. Ja, lite galen är det ju ändå. Jag har ju bara suttit sedan i februari typ. Ingen rost, det är bara ladda och köra. Publiken rörar ju stå på oss också. Vilken är det? Är det den som är där? Nu ser jag inte dig, Johan, överhuvudtaget. Nej. Ja, det är bakom dig. Du är i fel träd. Du ska vara i den andra förgreningen. I den, ja. Ja, just det. Men är det den grenen som är där? Nej. Huvudgrenen kan man säga. Den vänstra från dig. Ursäkta ni som tittar på video, jag försöker hjälpa Johan här. Ja, nu är du på rätt väg. Ja, du tänker där du har din högerhand där nu. Där du hade din högerhand. Ja, jag funderar på hur jag ska ta mig dit på ett bra sätt. Just det. Vilken är det? Är det den eller? Den kvisten, ja, precis den du pekar på nu. Nej. Den du håller handen på, om du följer ner till stammen och så upp längs stammen, där, nej, där svänger du av, ut på den och längst upp. Längst upp?
Den är rakt ovanför mig nu. Om du ser mig så är den rakt ovanför mig. Rakt. En bit kommer ju aldrig kunna se på mig. Du sa att du kunde. Där är på smågrenar. Har vi någonting att trycka på det? För jag kan ju skaka på den. Jag kan ju skicka upp en stege. En stege upp i trädet helt enkelt. Nej. Nej, det är ingen bra idé. Nej. Vill du ha en krasta någonting? Krasta kanske? Ja, men nu är han i alla fall på rätt träd. Jag bara funderar på om jag kan, om jag kommer tillbaka härifrån. Det är alltid lätt att klättra upp, det är alltid svårare att klättra ner. Ja, mer inga problem. Vi ringer 112 va? Katter och Johan går att lösa med brandstege. Ja, men fan, nu är du nära. Ja, nu är du faktiskt nära, Johan. Nu ser du den. Nu kan du ta mer än 4 meter, 3 meter till den. Men jag ser den fortfarande inte. Rakt fram där du tittar nu. Jag ser den. Ja, det är nära. Nu är den nära. Nu känner du. Men nu är den nära. Nu är det för nära. Nu kan du inte sluta. Fast nu, du är ju på benbrottshöjd, det är du med i medvetet. Men Johan, om du vill ha någonting att trycka med så kanske vi ska ta det innan du kommer ända hela här vägen ut. Ja, för här kan här, nu ser jag, här kan jag ju peta på den. Ja, om du har någonting som är 4 meter långt. Ja, det måste jag ha. Det är sällan att vi har det, kan jag säga. Vi har ett fiskespö eller någonting. Ja, jag fortsätter spela in mig, jag vill inte missa något. Har vi någonting att kasta på den? Ja, oh, bra tänkt. Du tänker en sten eller någonting. Den kan ju inte gå mer sönder än 2 årstider i svenskt träd. Löv... Ja, men vänta, det rör ju på sig. Samtidigt, jag tänker att det har blåst i det där trädet i 6 månader. Det bör hålla, tänker du? Ja, när jag tänker den har den inte lossnat av vind så är det kanske svårt att få ner den med skak. Ja, det är väldigt sant. Du bara nå höjda att det är svårt att få se var du är i trädet. Ja, nej. Du och drönaren är borta i trädet. Jag känner att man kanske inte riktigt borde våga sig så här upp långt upp. Det hade jag nog inte riktigt vågat med nykter eller tror jag. Där är du. Fan, jag filmar ju... Yes. Det är skitsvårt att se i kameran. Jag tror jag har filmat bredvid dig en liten stund där. En fiskespö är på gång. Det ligger. Men då måste jag ju plocka med mig den upp. Jag tänker att man kanske kan gå upp på stegen och sträcka upp den till dig. Genom att jag tror inte det når. Det är en god 3-4 meter hit. Ja, men... Om spöet är 2 meter långt och jag är 2 meter lång så kan jag ta mig längst upp på stegen och sträcka mig, tror jag. Vad är det? Den tappar bort det igen, vad fan? Där är du, ja. Naturfotografer måste ha jättesvårt att få små... Du är ändå en vuxen människa, du är svår att hitta i sökaren. Var tar vi Magnus då? Ja, han är på gång här. Varför ser jag inte den här mannen? Nej, jag ser honom inte. Jag hör honom. Han vänder upp och ner på... Ja, nu är han vid sin... Han ser vilsen ut. Han ser inte ut att veta var saker och ting... Han har inte hittat fiskspöt helt enkelt. Har du inte någon lång, riktigt lång pinne någonstans? Du, jag tar med mig kameran och tittar omkring mig här. Nej, det här var ju för kort. Har du något som är långt som ett träd? Jag hittade en pinne som var 30 till 60 cm lång. Nej, det räcker inte. Nej. Nej, det är helt onödig. Ja, det är dåligt med så träd som bara ligger. Ja. Skulle behöva någonting som är 3 meter. Och som är ganska lätt.
som en kratta. Kommer Magnus med en kratta? Ja. Kan man tejpa på fiskespöt på krattan? Det kommer vara för kort, vet du. Det ger ett kast helt enkelt. Vad kast? Men det är kastspö. Nu ska jag alltså försöka få ner min drönare här. Vi har ju satt den ganska högt upp i ett trä här, va? Så nu har vi skickat upp Johan och han har ju på sina nyktraste, sitt nyktraste tillstånd idag faktiskt, lovat att plocka ner den här drönaren för mig. Det är ändå en tusenlapp vi pratar om, så att, och det här har varit ett stort ämne i slashet. Så det, nu blir det spännande. Nu ska vi alltså göra oss tysta här för att vara försiktig. Det här är ju en fauna kan man säga. Och det är väldigt, man måste ju vara väldigt försiktig med djur, natur, omgivning och allt det där härliga som liksom befinner sig i den här ni ser ju här vad jag har plockat med mig. Det är fiskespö och det är kratter, det är allting som har en djur och natur till, va. Så att bara för att inte störa för mycket. Det är en gammal fin ek. Så att nu ska jag skicka upp det här till Johan och så får han lösa det bäst på han vill, kan man säga. Det kommer gå topp. Lycka till. Tack. Du är jättesuddig. Jag har inte löst hur jag ändrar fokus i videon här, men man hör dig. Det är viktigt. Och man ser Johan, det är det allra viktigaste. Johan, ja. Du bara kommer hämta grejerna. Kan vi få upp dem här på något sätt så att jag du, slipper dem? Jag tänker så här, det är ett kastspö, va? Ja. Jag kan väl sula upp det. Ja, det tänker jag. Jajamän. Jag ska bara ta och mönstra på, så att säga. Hur långt är ett kastspö? Du, det beror helt på personen. Har du drag på? Ja. Nej, ta av draget. Så. Jag tänkte att du skulle fästa det i Johans ytterläpp. Nej, men drar med en lång arm. Och liksom petar lite. Sen kommer den ju gå sönder när den trillar i backen. Det vore ju tråkigt. Den funkar tills vi får ner den. Ja, jag kan säga att jag har inte kastat med det här spöet på 10-11 år i alla fall. Jag tror vi pratar om drönaren. Alltså, jag pratar om drönaren. Jag tror jag kan prata om kastspöet här. Men jag tycker synd om kastspöet också om det skulle gå sönder. Johan? Ja? Om du bara anstränger dig lite grann. Vilket jag tycker att du är lite sparsam just nu. Jag är inte helt med i nykterhetskommittén faktiskt. Ska vi slänga på någon så här, do not try this at home. Köp en ny drönare. Jag har under mig här någonstans, va? Ja. This is by trained professionals. Ja, men det där kommer jag kunna komma av. Drained professionals. Secure the mic. Nu måste jag byta vinkel här tills, så jag får Johans fall i HD. Jag ska se till att få honom i bild också. Jag hade problem med det sist. Nu ser man bara ett spö som sticker ut. Oj, nu är det nära. Det är en bra bild nu. Nu är han på gång alltså. Nu är han på gång. Jag ser ju bara himmel och löv och kvistar här, men... Han är som en... Kör bara. Han är som en ninja, Johan. Det här är bra extra material till slashar.tv. Vi hade ju en fråga i vår undersökning om mer eller mindre videomaterial. Jag tyckte det stod lite över till mer. Videomaterial, ja. Ja, här kommer det. Det här är kvalitet. Det här är bra. Oj, vad nära det är. Vilken snygg röv då, Johan. Ja, tackar. Du har ju nuddat... Du nuddar ju propellern där. Ja! Oh! Ja, oh, kom igen! Det är så nära nu! Nej, det här kommer vi lösa. Jag måste gå ner och ta emot den. Så att inte den går sönder. Ja, då får du skynda dig. För nu Johan, han har fått vittring. Nu önskar jag att min kamera hade zoom. Jag får hoppas att HD löser. Lite längre.
Du petar ju på den. Ja. Ja. Fan vad den har satt sig. Vad fan har du gjort här, Magnus? Om du bara går ut för smart 3 meter. Tänker jag. Wow. Där var det mossa, ja. Tur man har optisk bildstabilisering. Vi vet att det inte är jag som är farosolen här. Utan att det är Jesper och jag. Ja, den har satt sig så jävligt. Jag kan skicka upp en såg. Och du bara tar ner hela grenjävulen där. Det är ju, alltså, ju last resort kan man säga. Att vi tar av hela trädet. Går den att peta på ovansidan då? På något vis? Det där är nära du. Så kan den rotera där. Det är himla vackert. Åh, oh, det är så nära. Akta så ut mot spö. Spö är inte här nu. Spö, ja. Det är bra, surround på det. Det är... Ja, det slutar med att vi får ett spö som sitter fast i tröjet också. Och en Johan. Ja, den risken kan jag säga är överhängande att jag inte kommer komma ner härifrån. Men får ni skicka upp öl bara. Det är som Robinson Crusoe. Ja, men, jag har letat det här trädet här i 14 månader. Bara öl. Ja. FedEx. Krattan var inte längre eller? Nej. Jag hittade en tumstock om inte mer än 2 meter varje design. Och jag har inga sådana teleskopsbrön heller. Krattan är ju, den är ju stöddigare om man säger. Jämntjock alltså. Men inte så långt. Åh, åh, åh! Åh! Jag kommer inte åt den, vet du. Nytt träd. Ja, det är awesome, Johan. Ja, men är det, lite, är det något närmare? Något närmare är det faktiskt. Ja, den fastnade där. Ja, men den går ju att skaka ner. Eller peta ner dem, bara proffset, fiskespö-proffset. Ja. Han spöar ner den. Ja, det är bra. Nu kommer den. Ja, men det här blir bra, del 2. The tree returns. Ja, rev du mig lite grann? Jag har kastat spö på den. Nej, du är inte spöad här nu. Det var fel kvist jag var i där, du. Men om du har ett stage där nere då? Ja, gör det. Stage, ja. Ja, kommer den ner. Nu kommer den ner. Oj! Mig ner då. Nej, vi har fått ner det vi sökte. Nu drar vi. Varsågod. Tack. Oh, här har ni då alltså den här omtalade drönaren som vi har pratat om i säkert 3-4 månader. Jag satte den här uppe då i februari, ska ni veta. Någon gång, det var snö ute. Den syntes jätteväl. Nu, allting grönt, fint, där den har vuxit fast och blivit ett med naturen. Himla bra program förresten. Och ja, det är tveksamt att den fortfarande fungerar. Den ska läggas på laddning nu. Den ska läggas på laddning. Och sen kommer vi att följa upp det här med en liten startsträcka. Bara se om vi får igång den. Det hade varit himla mysigt. Men nu är den nere i alla fall. Johan sitter kvar uppe. Jesper och jag, vi går och dricker öl nu. Och så låtsas det som ingenting har hänt. Och det här var en himla mysig kväll. Så vi låtsas som ingenting bara. Hallå! Jag spelar! Hallå! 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 Ja, men jag killar med det här då. Filmar du, Jesper? Jajamän.
Då så, då har vi laddat här batteriet en aning. Och vi kan liksom inte hålla oss längre nu. Nu måste vi testa om den här rackarns... ja, vad heter den nu? Drönan, om den överhuvudtaget går igång. Nu, så att nu är det väldigt spännande här. Nu är det lite teknik här som behöver utföras. Nu ska den lilla ner i hålet där, så. Då har den alltså suttit i 3,5 år här ungefär. Batteriet i. Den är lite sliten, den är inte rostig på något vis, det är ändå plast va. Men den är ändå liksom lite mörken i plasten kan man säga. Så nu är det spännande att se. Vi startar upp den, sätter vi den på on. Bara on-knappen är ju lite trött kan jag säga. Ska vi flyga här inne? Det är så den går sönder omedelbart igen. Den blinkar upp i alla fall hörni. Ja det gör den bara, med det var som fan. Den blinkar. Åh, herregud. Den där. Ja, den funkar ju. Herregud. Nu är det bra. Nu är det här. Nu är det. Ja, det var ett, det är ett skönt leende. Oj, vad det vispade till här på. Här får vi ju Bobbe som inte ser också. Vi släpper ut den där ute tror jag, Johan. Ska vi? Ja, det tror jag vi gör. Fortsätter strax utanför, kan jag säga. Nu vill du åka av. Vi sätter en 3-1 där borta igen. Jag vet inte var den var fram. Vad hände? Den har fastnat i... Hej Siri. Skicka ett meddelande till Magnus Jonasson. Klipp inte gräset med din drönare. Jag mår inte helt. Skicka ett meddelande till Magnus Jonasson. Klipp inte gräset med din drönare. Jag tror att den propellen... Och det är inte riktigt lika bra som de andra, va? Klipp inte gräset med din drönare. Ja, den verkar ha lite svårt. Jag tror det. Det är någonting med den här rackaren. Ja, den snurrar ju inte, det är ordentligt. Skicka till Twitter. Drönaren fungerar inte så bra, punkt. Jag kan hjälpa dig med Twitter på iPhone. Använd bara handoff. Nej, jag tror att det här rackar. Men det där kan vi skruva isär och fixa. Den är skadad, den här rackaren. Den får vi nog ta isär. Ja, för de andra tre är ju inga konstigheter. Nej, de funkar. De spinner, de slutar ju spinna i olika, men det kanske är... Den verkar lite tröttare. Ja, men det är marginellt. Ja. Den ser ut att spinna inte lika snabbt som den där. Jag tror att det är den här nackan här, vet du. Ja, vi får isär detta. Ska vi köra den i slow motion på iPhone? Nej, vi måste göra en liten isärplockning här, tror vi. Vi kör långsam här, långsam video här nu. Vi stänger av detta. Vi kollar den. Hur vänster fram där. Seg den stödbrytaren här. Vi får ta isär detta och så får vi återkomma när vi ser om vi har fått vänster fram att fungera. För den, nu tippar den bara och det är inte bra. Då blir det, kommer den fastna i, om inte träd så i gräs åtminstone, eller små buskar. Och lågt då går att få ner den. Men den flyger inte bra. Jag tänker provgasa lite och sen justera allt eftersom. Går det något höger? Det går något höger. Du rör ju inte förut här. Här.
Jag tänker, alltså, jag vet att du tror att de filmar, men på en vanlig kontroll. Ja, jag kommer inte ihåg vilka riktigt som det som gör vad där. Ja, nu bara. Det där måste någonting, va? Fortfarande lite till, va? Jag vet inte vilken av dem det är som ställer tillbaka. Den är max. Har du mer vänster på den, ja? Ja, lite grann till. Där är max vänster nu. Vi ställer den högra där, va? Vi ställer den. Upp. Hej Siri, påminn mig om att aldrig riskera livhanken igen. Punkt. Så vart den vill gå. Ja, men de snurrar åt fel håll. Går de neråt? Nej, men vänta nu. Den där snurrar ju åt det hållet. Men. Alla andra snurrar. Satt jag på, det är olika propeller. Satt de på ner på? Ja, de är ju spegelvända. Jag har förmodligen satt på dem.